Välkommen till Schackfyrans julkalender. Jag heter Jesper och fram till julafton så kommer jag att varje dag ge er ett schackproblem, lära er ett knep eller kanske berätta en historia från schackets magiska värld. Nu kör vi! När man ska ställa upp pjäserna och börja ett schackparti ja då gäller det att ha små knep för hur pjäserna ska stå när man ska börja. Första knepet det är vit ska stå vid 1 och 2 och svart vid 7 och 8. Vad menas då med det där med ett och två? Och det här? Jo, det är ju så att runt schackbrädet så ser vi att det står bokstäver och siffror. Och Det är det som gör att varje ruta får ett namn via ett så kallat koordinatsystem. Och Det kan man ta hjälp av just där man ska börja. Därför, de vita pjäserna ska alltså stå på ettan och tvåan, raderna ett och två och de svarta pjäserna ska stå på sjuan och åttan. Och Det första det brukar vara att komma ihåg att bönderna de ska stå främst, alltså så här. Vi ser de vita bönderna står på den andra raden, de svarta bönderna står på den sjunde raden. Vi får skydda pjäserna bakom. Därefter brukar det heller inte vara så svårt att komma ihåg att det är tornen som ska stå bakom de här stabila tornen, alltså så här. Och eh, Nu kommer första svårigheten. Är det springaren eller löparen som ska stå bredvid tornet när man ska börja ett schackparti? För några år sedan så kom det fram en liten tjej till mig som jag tränade och sa att hon hade en jättebra liten hemlighet varför det är så att det är springaren hästen som ska stå bredvid tornet när man ska börja ett schackparti. Hon tog fram så här ett litet torn och hon tog fram en liten häst och så sa hon så här. Titta på tornet Jesper. Det är en skål här i tornet och hästen den ska gicka vatten i lilla tornet. Det är därför den ska gå. Ganska tramsigt. Jag vet. Men det är ju så att ju tramsigare någonting är, ju lättare är det att komma ihåg det. Och Jag har lärt ut det här knepet till massor med barn och jag har aldrig sett något barn som efter att de lärt sig knepet har ställt upp springaren och löparen fel. För ett tag sedan så höll jag en kurs för pedagoger, för lärare och fritidspersonal i hur man kan använda sig av schack när man ska träna barn och lära barn att spela schack på skolorna. Rektorn var med på den här kursen och då sa rektorn när jag kom till det här knepet, han hade ett eget knep som var minst lika tramsigt som det som den här lilla tjejen hade. Han körde nämligen med, ja ni vet ju när man ska ställa upp då springarna här då bredvid tornen. Så är det ju så att då ska ju alltså ju springarna stå på B1 och G1 om det är vit och för svart del så ska det alltså vara B8 och G8. Alltså ska springarna stå så här. Det betyder ju att springarna ska stå på B-rutan respektive på G-rutan. Och det sa rektorn, det är för att hästen det är den enda pjäs som bajsar och gnägar B och G. Håller ni med? Minst lika tramsigt som den lilla tjejens lilla skål här. Och Jag tror också att det är någonting som verkligen fastnar och som ni inte kommer att glömma bort. Springaren, hästen, ska stå bredvid tornet när man börjar. Det var dagens knep. Hej då!